Annika Billstam har bestämt sig för att sluta med orientering på landslagsnivå. Berätta om det beslut som du har tagit. Ja, det känns som ett bra tryggt beslut. Jag har funderat ganska länge och känner att jag har inte den motivationen som krävs att satsa ytterligare ett år, utan jag känner att det är helt rätt tillfälle att stiga åt sidan för nykomlingar och fräscha nya krafter. Det är att du är dubbelregerande världsmästarinna på medeldistans och har ett VM på i Sverige på hemmaplan nästa år. Har det inverkat i beslutet? Ja, jag tror att det har hjälpt mig att fatta beslutet att det är rätt tillfälle. Att, jag känner mig nöjd med det jag uppnått. Och, det finns så mycket annat också i livet än idrott. Och jag ser fram emot att att det är som ett blankt papper framför egentligen och ett mera oinrutat schema. Mm. Men känns det skönt att få sluta på toppen? Alltså, du är ju absolut bäst i världen på medeldistans just nu. Ja, det känns jättebra. Jag kan inte tänka mig ett bättre tillfälle. Du har tagit 3 VM-guld och 14 VM-medaljer totalt. Vad är starkaste minnena av din långa landslagskarriär? Ja, det är absolut de senaste årens VM där jag verkligen har nått min yppersta förmåga och fått ut allt det jag velat. Och 2011 var väl det liksom utlösande året med ett fantastiskt lopp på lång distans. Men också resan till World Games som är orienteringens OS kan man säga. För de idrotter som försöker kvalificera sig in till OS. Det gjorde ett otroligt sprintlopp och den resan också med gänget. Du har alltid varit väldigt, väldigt duktig att prestera som allra bäst när det gäller som mest. Vad beror den på? Det beror nog mycket på att det är framförallt VM som jag har fokuserat på och där jag också har haft de förutsättningar inför mästerskapet att verkligen förbereda mig. Under åren så har jag jobbat, så att under säsong så har det varit kanske svårt att få fram det där lilla extra i samband med tävlingar på helger. Men jag har fått en sammanhängande riktigt bra lång period inom VM med bara fokus på idrotten, så har jag lyckats få ut det mesta. Ni är ett tajt gäng i och runt landslaget. Vad är det du kommer sakna mest nu när du kommer vara vid sidan av istället? Absolut gemenskapen och vännerna och resorna vi har gjort tillsammans och de minnen vi har tillsammans. Men det är också sånt som jag bär med mig i. Så att, ja, var sak har sin tid. Jaha, vad kommer du göra nu istället för elitorientering? Ja, jag har ju ett heltidsjobb idag så det tar såklart väldigt mycket tid. Men jag kommer absolut fortsätta med orienteringen och få se hur bra jag kommer, vilken form jag kommer hålla mig i. Men det är ju absolut en livsstil och sen är jag säker på att jag kommer få idéer om andra saker och utmaningar. Så vi får se vad det blir. Nu först ska jag ta det lite lugnt. Ja, snön faller där utanför, vintern är på gång. Hur kommer den närmaste tiden att se ut? Jag hoppas att inte snön kommer komma än i Sverige. Men det kommer bli lite ledighet. Så en semesterresa. Och, ja. Grattis till en fantastisk karriär. Tack så jättemycket.